Sjuksköterska. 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 Stark. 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 Vegetabiliska. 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 Tacka. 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 Volleyboll. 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 Golv. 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 Sova. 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 Fröken. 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 Knä. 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 Valp. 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 Sjuksköterska. Sjuksköterska. Stark. Stark. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Tacka. Tacka. Volleyboll. Volleyboll. Golv. Golv. Sova. Sova. Fröken. Fröken. Knä. Knä. Valp. Valp. Armbåge. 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 Häftigt. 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 Cykel. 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 Hacka. Hacka. Hacka.
Hacka. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Slips. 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 Växa. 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 Tjock. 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 Get. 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 Armbåge. Armbåge. Häftigt. Häftigt. Cykel. Cykel. Hacka. Hacka. Kolla på. Kolla på. Ha sönder. Ha sönder. Slips. Slips. Växa. Växa. Tjock. Tjock. Get. Get. Promenad. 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 Växla. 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 Anka. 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 Skrika. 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 Kyckling. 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 Äta. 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 Lejon. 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 Familj. Familj.
familj, familj, lära, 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 lära. Sväng, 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 sväng. Promenad, promenad. Växla, växla. Anka, anka. Skrika, skrika. Kyckling, kyckling. Äta, äta. Lejon, lejon. Familj, familj. Lära, lära. Sväng, sväng. Träffa, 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 träffa. Klocka, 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 klocka. Lycklig, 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 lycklig. Resten, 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 resten. Fattig, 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 fattig. Orm, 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 orm. Lyssna, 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 lyssna. Lära sig, lära sig, lära sig, lära sig. Smörgås, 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 smörgås. Öga, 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 öga. Träffa, träffa. Klocka, klocka. Lycklig,
Lycklig. Resten. Resten. Fattig. Fattig. Orm. Orm. Lyssna. Lyssna. Lära sig. Lära sig. Smörgås. Smörgås. Öga. Öga. Mat. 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 Anteckningsbok. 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 Drön. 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 Skratt. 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 Efter. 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 Säga. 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 Öra. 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 Färg. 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 Röd. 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 Frukost. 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 Mat. Mat. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Drön. Drön. Skratt. Skratt. Efter. Efter. Säga. Säga. Öra. Öra. Färg. Färg. Röd. Röd. Frukost. Frukost.
Små. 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 Hoppa. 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 Nötkött. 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 Bröd. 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 Skön. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Skrivbord. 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 Peppar. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Linjal. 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 Små. Små. Hoppa. Hoppa. Nötkött. Nötkött. Bröd. Bröd. Skön. Skön. Känna till. Känna till. Skrivbord. Skrivbord. Peppar. Peppar. Skaffa sig. Skaffa sig. Linjal. Linjal. Gaffel. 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 Inbjudan. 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 Farfar. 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 Igen. Igen. Igen.
igen får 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 spela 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 ner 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 tryck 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 väska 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 håll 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 gaffel gaffel inbjudan inbjudan farfar farfar igen igen får får spela spela ner ner tryck tryck väska väska håll håll punkt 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 ris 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 grå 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 caps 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 billig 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 brorsan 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 söt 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 fot fot
Fot. Fot. Plocka. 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 Känna. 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 Punkt. Punkt. Ris. Ris. Grå. Grå. Caps. Caps. Billig. Billig. Brorsan. Brorsan. Söt. Söt. Fot. Fot. Plocka. Plocka. Känna. Känna. Hata. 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 Lång. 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 Förstå. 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 När. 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 Grön. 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 Leva. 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 Arm. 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 Tand. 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 Steka. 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 Arbete. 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 Hata. Hata. Lång. Lång. Förstå.
Förstå. När. När. Grön. Grön. Leva. Leva. Arm. Arm. Tand. Tand. Steka. Steka. Arbete. Arbete. Godis. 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 Läkare. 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 Stol. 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 Ben. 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 Gå. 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 Beröm. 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 Kontrollera. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Oroa. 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 Groda. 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 Godis. Godis. Läkare. Läkare. Stol. Stol. Ben. Ben. Gå. Gå. Beröm. Beröm. Kontrollera. Kontrollera. Ring upp. Ring upp. Oroa. Oroa. Groda. Groda.
Dålig. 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 Socker. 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 Tå. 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 Låna. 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 Tärningar. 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 Rena. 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 Ursäkt. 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 Fläsk. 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 Brun. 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 Stänga. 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 Dålig. Dålig. Socker. Socker. Tå. Tå. Låna. Låna. Tärningar. Tärningar. Rena. Rena. Ursäkt. Ursäkt. Fläsk. Fläsk. Brun. Brun. Stänga. Stänga. Se. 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 I. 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 Kock. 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 Axel. Axel. Axel.
axel nacke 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 skjorta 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 flyga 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 smutsig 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 gul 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 ledsen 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 se se i i kock kock axel axel nacke nacke skjorta skjorta flyga flyga smutsig smutsig gul gul ledsen ledsen göra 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 ful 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 studerande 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 skriva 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 dotter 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 fisk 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 köpa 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 uppsättning uppsättning
Uppsättning. Uppsättning. Suddgummi. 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 Fotboll. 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 Göra. Göra. Ful. Ful. Studerande. Studerande. Skriva. Skriva. Dotter. Dotter. Fisk. Fisk. Köpa. Köpa. Uppsättning. Uppsättning. Suddgummi. Suddgummi. Fotboll. Fotboll. Förlåt. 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 Middag. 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 Hjälp. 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 Tidigt. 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 Ensam. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Flytta. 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 Besök. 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 Dryck. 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 Torr. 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 Förlåt. Förlåt. Middag. Middag. Hjälp.
Hjälp. Tidigt. Tidigt. Ensam. Ensam. Ha på sig. Ha på sig. Flytta. Flytta. Besök. Besök. Dryck. Dryck. Torr. Torr. Kök. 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 Mycket. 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 Ut. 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 Sur. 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 Post. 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 Häst. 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 Bok. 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 Mus. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Bära. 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 Kök. Kök. Mycket. Mycket. Ut. Ut. Sur. Sur. Post. Post. Häst. Häst. Bok. Bok. Mus. Mus. Tycka om. Tycka om. Bära. Bära.
På. Lim. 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 Sälja. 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 Jacka. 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 Mjölk. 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 Bra. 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 Byxor. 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 Svart. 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 Baka. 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 Runda. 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 På. På. Lim. Lim. Sälja. Sälja. Jacka. Jacka. Mjölk. Mjölk. Bra. Bra. Byxor. Byxor. Svart. Svart. Baka. Baka. Runda. Runda. Penna. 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 Dansa. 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 Potatis. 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 Dörr. Dörr. Dörr.
dörr, start, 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 döda, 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 blå, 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 sjunga, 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 räv, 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 långsam, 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 penna, penna, dansa, dansa, potatis, potatis, dörr, dörr, start, start, döda, döda, blå, blå, sjunga, sjunga, räv, räv, långsam, långsam, hund, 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 börja, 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 ägg, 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 falla, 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 läsa, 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 lilla, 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 måla, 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 trevlig, trevlig,
Trevlig. Trevlig. Stövlar. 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 Nu. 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 Hund. Hund. Börja. Börja. Ägg. Ägg. Falla. Falla. Läsa. Läsa. Lilla. Lilla. Måla. Måla. Trevlig. Trevlig. Stövlar. Stövlar. Nu. Nu. Dyr. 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 Tallrik. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Tror. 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 Kropp. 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 Sax. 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 Yeah. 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 Höger. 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 Björn. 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 Fråga. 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 Dyr. Dyr. Tallrik. Tallrik. Koka upp.
Koka upp. Tror. Tror. Kropp. Kropp. Sax. Sax. Ge. Ge. Höger. Höger. Björn. Björn. Fråga. Fråga. Tandläkare. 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 Kärlek. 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 Gryta. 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 Värma. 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 Tala. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Rör. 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 Räkna. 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 Ha. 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 Känsla. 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 Tandläkare. Tandläkare. Kärlek. Kärlek. Gryta. Gryta. Värma. Värma. Tala. Tala. Ha kvar. Ha kvar. Rör. Rör. Räkna. Räkna. Ha. Ha. Känsla. Känsla.
Borsta. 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 Stå. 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 Stor. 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 Ansikte. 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 Blomma. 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 Fylla. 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 Kort. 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 Lektion. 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 Salt. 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 Låg. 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 Borsta. Borsta. Stå. Stå. Stor. Stor. Ansikte. Ansikte. Blomma. Blomma. Fylla. Fylla. Kort. Kort. Lektion. Lektion. Salt. Salt. Låg. Låg. Ung. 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 Våt. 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 Svår. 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 Sätta. Sätta. Sätta.
sätta väder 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 polis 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 hatt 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 njut av njut av njut av njut av vår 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 blåsa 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 ung ung våt våt svår svår sätta sätta väder väder polis polis hatt hatt njut av njut av vår vår blåsa blåsa myra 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 studie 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 följ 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 näsa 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 sylt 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 tå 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 säker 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 gris gris
Gris. Gris. Hitta. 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 Elefant. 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 Myra. Myra. Studie. Studie. Följ. Följ. Näsa. Näsa. Sylt. Sylt. Tå. Tå. Säker. Säker. Gris. Gris. Hitta. Hitta. Elefant. Elefant. Delfin. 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 Törstig. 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 Betala. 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 Prata. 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 Rik. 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 Tumme. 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 Arg. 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 Komma. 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 Hungrig. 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 Svag. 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 Delfin. Delfin. Törstig. Törstig. Betala.
Betala. Prata. Prata. Rik. Rik. Tumme. Tumme. Arg. Arg. Komma. Komma. Hungrig. Hungrig. Svag. Svag. Snabb. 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 Kläder. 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 Lätt. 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 Vän. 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 Prova. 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 Baseball. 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 Skicka. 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 Bakom. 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 Snabbt. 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 Go. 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 Snabb. Snabb. Kläder. Kläder. Lätt. Lätt. Vän. Vän. Prova. Prova. Baseball. Baseball. Skicka. Skicka. Bakom. Bakom. Snabbt. Snabbt. Gå. Gå.
Simma. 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 Hård. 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 Bröst. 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 Bra. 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 Dö. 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 Behöver. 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 Hoppas. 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 Leende. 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 Fånga. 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 Springa. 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 Simma. Simma. Hård. Hård. Bröst. Bröst. Bra. Bra. Dö. Dö. Behöver. Behöver. Hoppas. Hoppas. Leende. Leende. Fånga. Fånga. Springa. Springa. Molning. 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 Avsluta. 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 Runt. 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 Frånvarande. Frånvarande. Frånvarande.
Frånvarande. Tvätta. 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 Vänta. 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 Gammal. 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 Mormor. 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 Kanin. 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 Sluta. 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 Molning. Molning. Avsluta. Avsluta. Runt. Runt. Frånvarande. Frånvarande. Tvätta. Tvätta. Vänta. Vänta. Gammal. Gammal. Mormor. Mormor. Kanin. Kanin. Sluta. Sluta. Gråta. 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 Varm. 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 Hög. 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 Djur. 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 Farbror. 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 Sitta. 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 Mor. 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 Passera. Passera.
Passera. Passera. Moster. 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 Dra. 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 Gråta. Gråta. Varm. Varm. Hög. Hög. Djur. Djur. Farbror. Farbror. Sitta. Sitta. Mor. Mor. Passera. Passera. Moster. Moster. Dra. Dra. Mun. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Både. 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 Klassrum. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Kniv. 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 Sjuk. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Mage. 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 Öppna. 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 Mun. Mun. Använda sig av. Använda sig av. Både.
Både. Klassrum. Klassrum. Stanna kvar. Stanna kvar. Kniv. Kniv. Sjuk. Sjuk. Tvärs över. Tvärs över. Mage. Mage. Öppna. Öppna. Lärare. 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 Vilja. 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 Kall. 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 Blåsigt. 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 Kör. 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 Av. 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 Katt. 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 Ljuv. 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 Anlända. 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 Ringa. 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 Lärare. Lärare. Vilja. Vilja. Kall. Kall. Blåsigt. Blåsigt. Kör. Kör. Av. Av. Katt. Katt. Ljuv. Ljuv. Anlända. Anlända. Ringa. Ringa.
Närvarande. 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 Jobb. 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 Vatten. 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 Tillbaka. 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 Dun. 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 Byta. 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 Strumpor. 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 Bakåt. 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 Bära. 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 Skära. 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 Närvarande. Närvarande. Jobb. Jobb. Vatten. Vatten. Tillbaka. Tillbaka. Dun. Dun. Byta. Byta. Strumpor. Strumpor. Bakåt. Bakåt. Bära. Bära. Skära. Skära.